Vi ser en stor ökning av e-cigg, eller så kallad vape, bland barn och unga. De här produkterna innehåller oftast nikotin, vilket är ett av de mest beroendeframkallande ämnen som finns. Men oavsett om de innehåller nikotin eller inte så är det alltid 18-årsgräns. Och åldersgräns är ju såklart till för att skydda våra barn. Tänk på det. Vi ser också att det finns en stor okunskap bland vuxna. Man vet inte riktigt hur de ser ut. De är ju väldigt attraktiva till utseendet. De liknar en penna, de är lätta att dölja. Hur får man tag på en sån här? De flesta idag smugglas in från Asien. Och ibland vet de inte heller vad de innehåller. Tullen har också sett i analyser att de kan innehålla nikotin fast de säljs som nikotinfria produkter. Och oftast så köper man dem via sociala medier. Ja, det verkar som att Snapchat är den vanligaste mötesplatsen för vapeförsäljning idag. Och de smakar ju väldigt gott. Det gör att de blir väldigt attraktiva. Och det är väldigt lätt att bli beroende. Och därför vill vi verkligen uppmana alla vårdnadshavare att prata med era barn om vapes.